Thomas Lundqvist heter jag och har jobbat på Coop Forum här i Piteå i bra många år. 14 tror jag, närmare bestämt. Som medlem hos Coop Norrbotten så får man poäng på allting man handlar. Nu har vi kommit fram här till våra medlemspunkter. Man kan titta då hur många poäng man har att använda. Sen finns det speciella erbjudanden som man har som är individuella. Som ett första exempel kan jag ju bara visa toapapper. Någonting som jag använder själv ofta, det är här på rabattcheck. Och så använder jag den 5%. Kostar 4000 poäng. Så tar jag den nu så minskar mina poäng från 134 575 till 130 575. Om man nu vill vara extra klyftig så kan man även köpa för poängen när man handlar hos oss på Coop Norrbotten. Klyftpotatis. Ja, det finns mycket man kan välja. Här uppe finns det också populära poängvaror i butik, resor, nöjen. Och man kan även skänka till välgörenhet om man så önskar. Och är man då som jag, en riktigt cool kille som vill handla för sina poäng, så kan man ju köpa blåbär. Och som en sista poängvara som jag tänkte visa den här veckan så är det då kycklingfilé. Så ni är hjärtligt välkomna in och så kan ni köpa kycklingfilé. Eller också tar ni hjälp av vår fantastiska personal så hjälper vi er med vad helst ni vill använda era poäng till. Hjärtligt välkomna!